Tele2 kundservice för privatkunder. Är du företagskund? Tryck stjärna. Är du privatkund? Dröj kvar. To continue in English, please press 1. För att få snabbast service, knappa in ditt personnummer med 10 siffror. Avsluta med fyrkant. Om du inte redan är Tele2-kund och vill bli det, tryck 2. Gäller det Comvik, tryck 1. Annars, tryck 2 eller dröj kvar. Hej och välkommen till Comvik. Du pratar med Kristoffer Göransson. Ja, hejsan. Jag var nere på Tele2-butiken idag och jag skulle kolla min mobil för den har gått sönder, men jag har kvar abonnemanget och så. Men de frågade mig om någon sekretesskod, men varken jag eller min gode man har skrivit in någon sån, så jag fattar inte vad det var för någonting. Okej. Okay. Så de sa du får ringa kundservice, jag vet inte, för jag har inte installerat någon sån kod och hon har inte gjort det heller, hon som sköter mina räkningar och så. Ja. Jag kan börja med telefonnummer som du har till det abonnemanget. Ja, 073 589 ja. 74 66. 7466. Ja, 7466. Jag har också bara kunnat få ditt namn där också. Ja, Henry Rompainen. Tack så jättemycket. Mm. Så den enda vi vet om just när den kommer med sekretesskoderna och sådär, det är ingen vi har här på Comvik, utan jag vet att det är en grej som Tele2 har hos sig. Okej, okay, ja. Så att där har jag inte en riktig koll på det här. Okay. Men vi ska se, gäller det samma telefon där än och någon nyan som du har ihop med abonnemanget? Exakt, ja. Ja. Och vad är det som har hänt med telefonen? Första början när jag fick den, då installerade jag den här Oreo-uppdateringen. Och sen gick det ett tag. Och sen en dag när jag skulle ladda mobilen, då kom det inte ens upp en laddskärm på den. Så jag vet inte, så det går inte ens att ladda batterier i den. Så det ger inte ut någon signal alls eller mycket längre. Okej. Då ska vi se här. Så jag får köpa en reservmobil på Net-on-Net för 800 kronor bara för att ha så jag kan ringa. Så folk kan nå mig. Så, ja, för att egentligen ska jag säga att här finns egentligen bara två alternativ. Man kan alltid kontakta tillverkaren direkt. Jag själv brukar alltid göra, när det kommer så här mjukvarubitar så brukar jag alltid kontakta tillverkaren direkt själv där för att se. Först om det är någonting de vet om, och om det är något känns fel, just om de har någon workaround som man kan göra för att fixa problemet. Det andra tydligt är ju att man ser, på telefonen sen har jag alltid garanti i de här bitarna, så kan man alltid skicka in den för service. Så först jag bara inte kolla, har du kvar kvittot för telefonen? Ja, det ska väl ligga hemma. Alltså, hemma någonstans. Jag är inte hemma just nu, men det ligger hemma. För det var ju år jag köpte den, tror jag, också. Ja, precis. Jag menar, det var ju år du köpte den. Så att det, om man säger, den är ju, man säger, 24 månader garantin och inga som helst konstigheter. Annars, jag frågar ju så här, för man skickar in telefonen så behöver man skicka med kvittot. Och skulle det vara så, man säger, ja, om du tar kvar kvittot och inte hittar det, så kan vi alltid skicka ut en kopia i så fall. Okej. Vill du bara dubbelkolla det här. Så om du inte hittar så kan du återkomma sen en kvittokopia. Det är inga som helst konstigheter. Men du har sen att det, för att kunna skicka in telefonen på service så behöver man först och främst skapa ett serviceärende. Okej, ja. Och det gör man genom att man går bara in på comvik.se/service. Ja. Då får man upp ett flöde någon och bara följer och fyller i med uppgifterna och frågar efter. Så att det brukar vara att man får fylla i IMEI-nummer för telefonen, så att det här som vet vilken modell det handlar om, en felbeskrivning och så sina kontaktuppgifter. Okej. Och efter att du har registrerat för det här serviceärendet, så först så kommer du få ett e-mail. Och där har du med då ditt ärendenummer och sen också informationen hur du sen kan följa servicen. Okej. Och våran verkstad, de skickar också sen ut ett fraktemballage till dig. Då skickas den adressen som du anger när du skapar det här serviceärendet. Okej. Och då har du sen, man brukar ta under 3 arbetsdagar, så får man hem den här fraktemballaget. Så du får det, så du bara paketerar telefonen där i väl. Lägg med kvittot och sen skicka in till verkstaden.
Och sen sköter ju verksamt resten av biten från sin sida. Okej. Mm. Vad heter det? Om inte jag får tag på Fritto kan jag återkomma då och så ber jag mig skriva ut. Ja, absolut. Är det någonting att du behöver kvitto för? Alltså, i detta är det någon annan anledning att du behöver kvitto för att hitta det. Ah. Kan vi alltid skicka ut en kopia för inga som helst. Ja, vad schysst. Men jag ska leta efter det först när jag kommer hem. Och, ja. För jag har lådan kvar, vet jag. Att laddaren är kvar och lådan och allt sånt där. Men tänk att kolla här, för att om du vill så kan jag lägga in här nu så vi skickar ut en kopia på mejlen. Ja, jag kan skriva ut den kan jag göra. Ja, ja men man säger, jag skickar ut den på mejlen. Ja. Så man säger, skulle det vara så att du behöver den så har den på mejlen i så fall. Ja, jag skriver det här. Ja. Superbra. Så att man säger, kvittot kommer skicka till samma mejladress som någon gång du beställde telefonen. Ja. Det är även lite olika fakturorna ser jag. Ja. Så att det kommer du få in en arbetsdag kommer du få kvittokopian. Så att behöver du en så har en på mejlen i så fall. Ja, schysst. Superbra. Då ska vi se. Var något annat som du undrar eller funderade över? Nej, det var inget speciellt. Men då får jag önska en jättetrevlig dag där. Ja, tack detsamma. Tack så mycket. Hej.